Jag uppträdde för ett byggföretag för en tid sedan. Jag hade specialskrivit ett skämt. Kom upp och så sa jag, vad roligt att få jobba för er i byggbranschen. Men jag måste börja med ursäkt för jag pratar inte polska. Då satt det 300 gubbar så här. Men fan har bokat den här jäveln. Men då är det tur att jag har hållit på som man har hållit på som komiker så länge. Jag har hållit på nästan 20 år. Så jag tänkte, nej, de hade fel inställning. Det var ett mycket bra skämt. Ödmjuk som jag är. Så jag tänker, jag behåller det här skämtet. Jag måste testa det igen. Vi åker på turné med Raw. Vi åker till Kiruna. Och jag tänker, här kör jag igen. Så jag går upp och så sa jag, vad roligt det var här i Kiruna. Men jag måste börja med att be om ursäkt, för jag pratar inte thailändska. Och jag kan säga så här. Om det blir dålig stämning på byggföretaget, för att prata om Kiruna. De var helt vansinniga efteråt och skulle ha tillbaks pengarna och drog i kläderna och bara, you pay me now! Flög pingisbollar över hela scenen gjorde det. Det var obehagligt. Men ja, så är det. Många undrar, er som inte varit på stand-up förut, så där, är det olika uppträdande olika städer? Vad tror du? Tror du olika? Ja, det stämmer bra. Det är olika. Ta typ exempel. Med Kiruna till exempel, som vi var uppe i. Det blev ett ändå trevligt gig. Men en av mina favoritstories är från Lenny Norman, när han körde där för många år sedan. Drar sina bästa skämt. Sitter 300 gubbar och bara stirrar på honom så här. Och då mår man psykiskt dålig som komiker. Liksom, man mår inte bra. Så han sitter helt förstörd i logen och bara, vad fan hände? In kommer gummen som har bokat honom. Och säger han, jaha du Lenny! Var ska jag börja? Så här roligt har vi aldrig haft i Kiruna. Så det är annorlunda. Men fan, det är skönt, det är lördag idag också. Det betyder att nästan alla har förmodligen valt att vara här själva. Annars så har vi gjort mycket julshower nu. Och då har det varit mycket företag. Och då är det annan vibe. Igår hade vi just byggföretag här. Helvete vad fulla de var. Det var inte som du som är så här välklädd och liksom stilig man. Nej, nej. Utan det var, jag tänkte typ 300 arga snickan. Så NCC. Det var vdn typ. Vilka jävla fyllon. För jag ska inte snacka skit om Maria Snickan. Det är min favoritsnickare och tv-personlighet. Jag älskar folk som är så osvenska. Och jag menar alltså psykot. Inte Adam Alsing nu, den här låtsas arga snickan som försöker spela arg. Mamma, men kom igen, du är ju nallebjörn. Utan psykot, Anders Övergård. Den här dåren som sparkar in dörren och bara, vad är det här? Vad är det här? Du är fullt med sågspån i hela jävla hallen. Ja, men det var ju du som sparkade in dörren. Flytta på det! Flytta! Du lyssnar ju inte! Du lyssnar ju inte! Du lyssnar ju inte! Du har ju hål i hela grejen! Har du inte sett det? Ja, men vad fan, det är durkslag! Men ni här, är ni något företag? Har vi några företag här? Ja! Och jävla vad glad du var! Du, för att du har jobb eller? Det var du som såg och dansa bugg här nyss. Det var inte du? Jo, det var jag. Det var du, ja. Bra om man inte minns det när det var 7 minuter sedan. Men det är tur att du har en öl till ändå i handen. Vad är det för företag du representerar? Du har dubbla öl också, ja. Ja. Får vi se om vi ser dig om 5 minuter när vi är tillbaks från... Nej, vilket företag? Ja, det är en svår fråga när man... Ja. Vad är det jag går på morgnarna? Det är... Ja, det är till kylskåpet och hämta 2 Heineken. Sen, därefter är det svart, va?